Global jätteaffär inom gruvindustrin och färska siffror från Clas Ohlson som både rusat och rasat på börsen. Och så blickar vi fram emot en blytung makrosiffra. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är den 9 januari idag, det är fredag. Wall Street handlade länge kring nollan igår, men vi går mot en positiv öppning i Stockholm. Glatt känns det också att sitta här med Martin Blomgren. Ja, det gläder mig. Ja, positiva börsmånader får vi säga ändå. Ja, som det brukar vara. Som det brukar vara kan man väl säga. Vi har en kort kursgraf här på Stockholmsbörsen hittills i år. Det är inte många handelsdagar. Vi var ner igår efter ett kraftigt uppställ tidigare i den här korta veckan. Upp 1,3% eller vad ligger vi hittills i år? 1,3-1,4 på breda index, men lite mer på OMXS30 då, som är storbolagen. Så att den trenden, om man nu kan säga det om ett par dagar från förra året, håller i sig att storbolagen går bra. Hur är januari som vägvisare och trend? Du har tittat på historiken för första månaden på året. Jag har gjort det. Det finns ju den här så kallade januarieffekten som är en anomali då, att januari är lite starkare än snittet, och jag tittade på OMX30 uppdatera lite hur det sett ut i snitt, så då är det 1,9% faktiskt, precis som det ligger på nu. Vi har en bild som visar staplar för januari ända tillbaka till 1987, så här ser den ut, och snittet i rött är alltså det lite starkare börsmånaden helt enkelt. Ja, precis. 1,9%, och som man ser så är det ganska svajigt, och de senaste åren har det varit varannat år upp och varannat år ner då, och man brukar förklara det med att det är lite skatteeffekter, men jag tror kanske att det är ännu mer att man går in i ett nytt år och då skriver man av allt gammalt tråkigt och så är vinstprognoserna lite högre och så laddar man på igen för att gå in i börsen, så att det brukar ju vara positivt, så jag hoppas det håller i sig. Jag hoppas vi håller i sig. Det finns också ett historiskt signalvärde att ett starkt januari bådar för ett gott börsår på det stora hela. Exakt så är det. De här 39 åren tittade så 27 har varit på plus. Så att det brukar visa, går januari bra så går året bra oftast. Vi håller tummarna, men vi har flera börsnyheter att sätta, eller flera bolagsnyheter att sätta tänderna i innan klockan slår 9. Den största svenska sådana kommer från Clas Ohlson som presenterat starka siffror, får vi väl ändå säga, nu på morgonen, försäljningssiffror. Ja, i alla fall om man jämför dem med senaste månaden. Där var det 7% upp organiskt nu och det var 6% förra. Det verkar inte vara så stor skillnad, men det blev ju en väldigt stor nedgång på rapporten där det senast i december här. Och ni ser den nedgången här i kursgrafen. Om vi går till 90 dagar så blir den än mer dramatisk. På ändå en hygglig rapport. Jag minns att du skrev, har vi läst samma rapport av marknaden? Ja, men för själva siffrorna i sig var ju bra, vinsten var bra. Men det var väl lite oro för decemberförsäljningen, plus att då november var lite sämre än vad de har. De har skämt bort kanske marknaden lite med att ligga kring 10% tillväxt månad efter månad, och så följer man då ner till 6%. Nu är det lite upp från det 7%, så att lite lättnad kan man väl tänka att man läser in i det här i alla fall. Men inte tillbaka till 10, och det här innebär inte att kursen automatiskt ska tillbaka till gamla nivåer, eller har du någon? Nej, det tror jag inte. För skulle man dra ut den här kurvan ännu längre så ser man vilken otrolig vändning de har gjort, och värderingen har ju sprungit lite i förväg kanske då, även om de har vänt marginalerna, och allting ser ju bra ut, men kursen kanske har sett ännu bättre ut. Apropå kurser som pekar uppåt, kolla in den här kopparprisgrafen som pekar rakt uppåt. Kanske är det en drivkraft bakom en historisk potentiell affär. Rio Tinto och Glencore kanske ska gå samman igen. Ja, det var ju prat om det här för ett och ett halvt år sedan, och nu verkar de ha tagit upp diskussionerna igen. Jätteintressant, de skulle bli världens största koppargruvbolag då, tror jag. Jag såg 260 miljarder dollar i potentiellt börsvärde här. Två bolag som kanske inte alla tittare känner till. Australien bland annat, olika delar av världen, globala jättar. Finns lite och är noterade på fler marknader, så lite det jag håller koll på. Men jag tror idag ska man väl titta lite vad som händer med Lundin Mining och Boliden, som också är stora på koppar. Om det spiller över lite, att man ser lite ökad chans för bud där, även om den kanske inte är stor, så finns det ju. Hur ska man se på Sandvik och Epiroc då? Du får potentiellt färre kunder att sälja tunga maskiner. Ja, färre och större kunder brukar man ju inte riktigt gilla då, för då får man lite sämre förhandlingsposition och kanske sämre totalmarknad. Men här tycker jag inte man ska läsa in så mycket i det. Det är ändå, verksamheten sker ute i gruvorna, så att vilket namn det står på huvudkontoret kanske spelar mindre roll. Så att, läs inte in för mycket, tror jag, i utrustningssidan i det här. Vi har tid på oss till februari innan besked måste ges ifall den här potentiella affären blir verklighet, ska tilläggas. 3 andra korta nyheter innan klockan slår 9. Sinis Fertilizer, litet förhoppningsbolag,
utbombat och ifrågasatt, skulle göra konstgödsel på miljövänligt sätt i norra Sverige, omgärds av ekonomiska problem och överväger en likvidation. Cavotec har tänkt att ett avtal, en australisk stororder för en kabelvinda för en exporthamn inom järnmalm, aktuellt ämne. Taiwanesiska TSMC, förstås världens största kontraktstillverkare inom chip, rapporterar 20,5% intäktsökning under Q4 nu på morgonen. AI-håsen lever alltså. Och en uppgång kan vi notera nu när klockan har slagit 9, om en beskedlig sådan, 0,14-0,18% upp på Stockholmsbörsen. Boliden däremot upp 1,3%, kanske drivet av... Ja, förmodligen, och Lundin Mining också. Och sen klart en positiv börs, så de här är väl lite aktier som går bra när det går bra på börsen. Men en viss stor affärseffekt kan man nog läsa in. Vi får väl tillägga att Boliden har ju gjort mycket rätt, och kopparpriser som stiger är förstås också en faktor. Clas Ohlson pratade vi om inledningsvis, upp 2,7%. Inte så pjåkigt, eller vad ska vi säga? Nej, lite lättnad på det här, men samtidigt då 7% jämfört med 6% tillväxt. Det är inte någon jätteskillnad, men jag tror det fanns lite oro att december kanske skulle bli ännu svagare, så att positivt. Svagt positivt. Svagt positivt. Saab som vanligt mest omsats på Stockholmsbörsen, upp 2,2%. Jag antar att geopolitisk oro fortsätter att gynna den här aktien. Jag brukar säga att den har slagit av på slutet, men det är inte sant längre. Saab har en riktigt stark svit de senaste veckorna. Det är väl en ny fas här då när USA gick in i Venezuela och tryckte på ännu mer. Cinis Fertilizer rasar ner 25%. Jag noterar att Lundin Mining är upp 3,2% nu, eller 3,1%. Cavotec som jag nämnde verkar inte belönas för den här jätteordern, ner 0,7%. Så att Traton faller lite, och där verkar de ha haft någon analytikeruppdatering som någon analytiker skrev att det var lite negativ ton på den. Ifrågasatte möjligheterna därför. Intressant. Vi tar en titt på storbolagspianot som vi brukar. Här har vi Saab i topp. Ingenting ovanligt egentligen. Boliden på andra plats, följt av Evolution. Medan AstraZeneca AdTech ligger i botten. Någonting annat du studsar på i börs- och kursutvecklingen på morgonen? Nej, men det är som du är inne på Saab, det är ju om vi tittar på omsättningslistan, så är det inte bara det att de ligger etta, de är liksom omsatta fler gånger om mot 2an, 3an och 4an, så att det är otrolig omsättning i Saab. Vi vänder blicken mot två viktiga punkter i eftermiddagens kalender. Den ena rör den här aktien, en utbombad favorit får vi säga i form av friluftstillbehörs Thule. Nu tittar vi på 5 år, lång sikt. Sedan 2022 så har man haft det väldigt motigt. I eftermiddag möter man marknaden. Ja, man har ett sånt här öppet call då innan de går in i en tyst period, vilket hedrar dem tycker jag. Sen kan man fråga sig hur mycket det ger, för det kanske inte kommer att vara så mycket frågor ändå, och man kan tänka att om de hade något att säga som ändrar bilden helt, så måste de gå ut med ett pressmeddelande. Så jag kan kontextualisera och säga att det har funnits en kritik mot så kallad analytikermassage, att ett fåtal experter får informationen först i de här samtalen som görs innan tyst period. Ja, precis. Nu gör man det på bred front. Nackdelen är att analytikerna inte vågar eller vill ställa några frågor när andra lyssnar, och man undrar om det ändå görs speciella samtal med experterna. Och vi hade ju ett exempel, det var väl för ett år sedan, jag tror det var Lindab om jag inte minns fel, som också hade sånt här öppet call, och sen så vinstade man dem ändå strax efter. Så att informationsvärdet kanske inte är liksom 100%, men jag tycker ambitionen är bra, och allt de skulle kunna säga ändå om efterfrågeläget är såklart intressant, om de kan antyda någonting för konsumentsidan. Vi har ju ändå pratat om 2026 som ett konsumentens uppvaknande år. Vi fick stark BNP-statistik. Jag vill inte nämna det för det är november, det var länge sedan. Men det finns ju ett visst hopp. Clas Ohlson gör det bra, alla konsumentbolag går inte dåligt. Nej, det gör det, men Clas Ohlson är kanske mer snabbrörliga produkter. Thule då lite mer, ska man säga, sällanköp, och de hade ju kapitalmarknadsdag i slutet på november, och då lät vd:n Ankarberg inte sådär som att man skulle hoppas på att det skulle vända liksom redan det här året eller närmsta kvartalen. Så att det kommer nog dröja innan proppen går ur sällanköpssektorn. Det kommer att dröja lite grann innan det här programmet tar slut också. Vi förlänger med 1 minut eller 2 med anledning av en annan stormärkeshändelse i eftermiddag, nämligen den amerikanska jobbsiffran.
Ja, och om jag förstår det rätt så är väl den första då som man ska säga är på riktigt efter de här nedstängningarna under hösten. Så att nu börjar man väl kunna se hur det ser ut på riktigt. Det brukar ju ses som makroekonomiska signalers moder och det brukar kunna vara något som flyttar marknader. Mycket fokus på Fed och inflationstrycket i USA och där arbetsmarknaden Mm. är förstås en komponent både för den och för tillväxt och ekonomisk hälsa. Jag noterade att Bloomberg-estimatet ligger på blygsamma 60 000. Vi är vana vid att 200 000 är siffran för att ekonomin ska expandera. Men jag pratade med Torsten Slök, förstås känd makroekonom och grafutskickare på den amerikanska riskkapitalisten och kreditjätten Apollo. Han påpekade att förutsättningarna har förändrats en hel del i USA. Så här lät det resonemanget. So the fact that there's fewer people coming into the country also means that there are fewer people finding jobs. So for that reason, for the jobs report on Friday, we should expect a number of job growth that is generally lower than where it was for the last several years because we simply have fewer immigrants, dramatically fewer immigrants coming into the country. So this has created this somewhat unusual situation where the labor market looks a little bit weak, but all the economic data, GDP in particular, actually looks pretty strong. So why is it that the labor market is weak when GDP is strong? And one very important answer to that is because immigration is a lot lower than where it was from 2022 to 24. Lägre invandring och dynamik i USA gör att vi kan ha en till synes svag arbetsmarknad samtidigt som amerikansk BNP och ekonomi verkar tuffa på. Intressant och förstås en rysare. En sista datapunkt är att decemberstatistiken när det gäller amerikanska jobb har överraskat förut. Vi inledde programmet med januari diskussioner om Stockholmsbörsen i USA, så har december visat sig kunna överraska på uppsidan när det gäller amerikanska jobb. Inte minst förra året då den första siffran kom in på 256 000, vilket slog förväntningarna. Mer om detta alltså 14.30. Vi på EFN bevakare i textform. Den här gången börslunch 11.45 med Kristina Salberg och Fredrik Skoglund. Ha en fortsatt glad fredag och tack för att ni tittat.